Något? Det är te. Åh. Det är te också. Har det. Vad för picknick ni har? Nej. Jag ska gå med mig. Och vad har ni i kaffe? Vad har ni som kaffe? Har du kunnat öppna den? Nej, men passade den på tummen? Är det en liten skål? Här smakar mjölk. Det smakar mjölk. Och du plockar in mjölk. Och du skeder i kassen. Du får lufta. Du får kacka sig där. Blir det bra när du rör i teet? Theo? Ojsan. Får jag låra lite socker här? Nej. Jo. Jo. Det är kaffe. Är det kaffe nu? Ja. Är det gott? Kaffe. Oj, allt kaffe på en gång. Är det gott?